Att jag ska gå iväg här snart till jobbet och till gymmet. Ska träna innan jobbet. Och jag kommer utföra någonting som en målsättning som jag satte upp när jag vaknade efter operation. Och läkaren Anders sa att det förmodligen skulle bli bra med mig. Eller bra, men så bra som det kan bli. Så då satte jag upp ett mål att inom 6 månader, eller efter 6 månader från operation, pressa ungefär hälften av den vikt som jag har pressat. Vilket är ungefär guideline i sådana här rehabprotokoll för att avsliten bröstmuskel då. Så att det jag ska göra idag är att jag ska pressa 25 kilos hantlar, 20 reps. Då mitt PB, om man säger, ungefär ish innan skadan var 20 repetitioner på 50 kilo. Så jag länkar in den videon här, får ni se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oh ja. 16, 17, 18, kom igen lite till. Pressa de här hantlarna 25 kilo, då jag fyller år den 28 februari. Jag ligger lite före i tidplan, så jag gör det idag istället, mellan 2 och 12 timmars nattskift. Perfekt timing. Livet är lätt, eller hur? Så matlådorna är packade inför jobbet. Lax, kyckling, köttfärs, gröt, en proteindrink efter träningen. Keep it simple. Så att, let's go to work. Dubbelt upp. 40 minuters promenad. Och så sen så tränar vi och sen så jobbar vi 12 timmar. Out. Follow me. Ja, då är vi på väg. Och jag fortsätter bara snöa. Okej. Okay. Jag närmar mig. The big fucking factory. Det som också ska sägas är att jag vaknade med någon typ av spänningshuvudvärk. Så jag kan fan knappt säga S. Jag bara sluddrar. Så vet inte fan, men det är jävligt skumt, men jag mår bra i övrigt, så jag ska ändå göra det här. Det är dags. Det är mitt fucking mål. Så att nu kör vi. Boom, fucking lights out. Nu kör vi, nu åker vi. Där ja, det var ett tag sedan. 61. Idag är en stor dag, här börjar man babyracket till 4 kilo. Vidare hit, fjantracket till 10 kilo. Och sen här har vi jobbat oss stegvis. Och idag får vi ta loss de här 25 pannor. Till och med en på andra sidan också. Bra lopp på radio. 5 kilo. Kör vi. Mitt namn. Här går vi. Kan du bestämma dig? Du är riktigt fel pelle på jobbet.
kilo. 20 reps minst. Gärna moms på det. Nu är vi här. Efter flera hundratals timmar. Efter operation. Så. Nu åker vi. Håll tummarna. Med moms. Okej, som en wrap up här så tänkte jag bara visa lite grann ärret och berätta lite grann hur känslan är. Och jag gillar ju mer att träna hårt än att visa en massa hud, så att jag bjuder på det. Och känslan är egentligen att helt är olika för varje repetition. Ibland känns det jättebra och ibland så liksom är det som en stram känsla. Jag kan vara på repetition 12, 17, 20, alltså det spelar som ingen roll. 3, 7, 9. Och så att just nu ser det ut så här. Helvete. Dålig sida. Är rätt. Och som ni ser så här kan jag flexa bra. Och jag kan även göra det här. Så det är kanske så bra. Men ni ser att det spänner här. Tar vi så. Så att eftersom jobbar med uppåt och känslan med tanke på det jag var är fan otroligt bra. Den är ju långt från bra så att säga, men med tanke på vad jag var för 6 månader sedan så är det ju liksom 100 miljoner på hälsolotto kan man summera det som. Men nu kör vi bara på, vi kör bara vidare, vi bara matar.